Ja, men visst är det så. Mats och Kaxigin bytte ut andra platsen senast mot en seger den här gången. Hur kändes det där bakom? Ja, men det kändes bra. Det är en stark och rejäl häst då, som är trevlig att köra, och det är sådana jag gillar, så det är bra. Det är många som gör väl. Ja, så är det ju. Så, nej, men det är väldigt trevlig häst. Så, ja, men skön styrka och fick vinna på ett väldigt enkelt sätt idag då, så det var kul. Papperna i ordning också, Ready Cash och Caddy LaVecchio. Kände du redan senast att det här var i görningen så att säga? Ja, men han gick utvändigt hela vägen då och fick stryk av en riktigt bra häst. Så, men känslan idag var ju att ja, vi skulle ha goda möjligheter och bara vi ja, körde felfritt. Och ja, det blev som vi trodde då. Det blir så ibland. Var känslan också att du skulle få överta ledningen där ganska tidigt i loppet? Ja, men det var väl ett scenario som jag inte hade kanske räknat med, att Magnus skulle komma igenom så pass bra från sitt bakspår då. Men känslan var ju någon att han skulle släppa till oss. Han hade den här hästen på utsidan förra gången när han körde en annan häst, Magnus då. Så, han tyckte väl att det var bättre att släppa, och det hade väl på känn, men det vet man ju aldrig. Och sen var det väl ganska lugnt sista vägen, va? Ja, precis. Det var Magnus häst i rygg då, som var, kändes som värsta hotet då. Så, ja, det är lite lurigt kanske med så här långstegad och stark häst att sitta och hålla kvar någon i ryggen, men samtidigt så var det ju inte så mycket som hände bakifrån, så då var det det. Du på dubben lite senare ska vi köra åt Magnus träff Woodcutter, som du kände på senaste den tids frånvaro. Vad kände du hästen då? Ja, men han hade inte startat på länge och han hade gått ett kvallopp, och kvalloppet tyckte han var ganska seg och sådär. Men sen var han klart bättre med hästar i loppet och satt ju fast ordentligt. Och så läget är tråkigt, men det är en ganska bra häst som ja, men jag tror kommer med bra form. Då, så löser det sig för läget, så är han ju en av dem som ska räknas. Spännande där. Stort grattis till Mats. Tack.